Ai! Randolle bolle. Dritt. Bam. Loft. Dritt. Bluft. Får höra dritt. Dritt. Idag befinner vi oss här i Berlin och vad ska vi göra nu? Vi ska öppna packs. Hur många som helst, hur dyra som helst. Saft ska jag säga. Som vanligt får ni inte glömma att prenumerera. Gilla videon om ni gillar den. Loft. Efter ni har kollat på den. Och sen... Bort med här. Han finns inte. Och sen black. Denna mannen ska ni prenumerera på. Otroligt. Packs var det. 10 miljoner FIFA-poäng. Låt oss sätta igång! Vill du vara med i videon? Nej, för fan. Men du kan dra till basketkropp. Kom igen nu då, första. Fokus nu, Olof. Kan det bli någonting här nu? Walkout. Walkout. Kom igen nu. Eller? Hamshush. 87. Då kör vi nu! Det här blir ett drömpaket, det vet vi alla om. Det vet vi alla om. Ja, det här är någonting helt otroligt. Något av det sjukaste någonsin sett. Det är Marco Verratti. Wofski bomb. Fin kille. Det är väldigt fin kille. Tredje paketet. Saps var det bara. Wofski. Carvajal. Bort med honom. Och om ni undrar varför det är högljutt och wow, han sitter och snackar massa struntprat i bakgrunden. Det är för att han själv sitter och spelar in en pack-opening video. Wow. Första som packar Ronaldo idag. Ja, det ska vi se. Det blir. Ronaldo. Dritt, sa det bara. Walkout. Block. Nu smäller den. Nu smäller den. Nästan. Yes, det är nästan. Pjanic, men det är ändå bra. Men det var inte Ronaldo. Nu smäller det. Nu händer det. Nu är det igång. Lägg ifrån. Nu händer det. Drop pack. Är det nu det sker? Är det nu det händer? Fin kille. Nu kommer världens finaste kille här. Det är det som är helt sjukt. Ja, det är Iniesta. Det var ingen vård. Världens finaste kille. Smällde. What? Så det bara. Mijo. Han finns det. Han flyr in. Han finns. Som ett drägg. Vad blir det? Det är fint. Fink. Fink det. Zlatan. Det är fint. Skadar du honom? Vi diskarade Zlatan. Kommer den gode Ronald McDonald. Det är bra kort. Nu ber vi lite grann till Uffe Thor att vi får ett bra kort. Kom igen Uffe. Kom igen nu. Nu kommer det. Ronaldo. Nu har han fixat det. Uffe Thor har fixat Ronaldo. Modric. Modric. Ännu där då. Så då har jag det. Jag håller en bort, men det är okej. Det är okej. Det är killin. Det är killin. Det är Bonucci. Loft. Nu kommer här. Nu är det. Och här har vi en walkout. Dybala. Dybala. Fin kille. Fin kille. Woski. Vrid. Där håller han bort sig. Ronaldo när Oscar tyvärr. Så. Det är kört för dig. Nu smäller det rejält. Kolla nu. Kolla nu. Ronaldo. Kolla nu. Det är det som är... Alltså, det är 15 packs utan walkout. Vi har så dåligt. Alltså vi har så dåligt här klart så det är på Loris. Det har Piqué. Nu kommer. Men vad fan. Släpp mig. Så då vi. Hej då. 1 10. Fin kille. Lewandowski. Wofski. Jarro! Vill du se en walkout nu då? Wow! Där har du den. Oj. Är det? Ja. Nu kommer han. Wow! Men vad fan!
Det är nu den kommer. Nu kommer den. Det hela, allting glimmar där. Modric. Han finns inte. Mertens, otroligt fin kille. Någonting har hänt när Rasmus drog härifrån. Nej, det gör han inte. Åh, fin kille. Nej, var han aldrig då? Ja, men vad fan. När man ser röda, man tänker samtidigt. Walkout. Wop. Rosano, eller? Wop-tippat, det är Vela. Vela. Otroligt. Yeah. Inform. Busk. Fin kille. Kom igen nu då. Ja, det är Gareth Bale. Pinkel och wask. Jarro! Ramos! Wow! Nu kommer det. Nu behöver vi inte oroa dig. Nu kommer det. Arma. Det bara sker. Nu är uppe Tora. Efter det här så är det Tora. Och då kommer Ronaldo. Det är så. Okej, dags för Uffes tur. Nu händer det. Nu har vi uppe Tora. Otroligt! Om det är någon som kan framkalla Ronaldo så är det Uffes ord. Vi spelar det. Det är nu du står här i 2 timmar tills du får Ronaldo också. Det är det som... En sista. Finkel. Finkel. Det är nu du kommer. Nu kommer. Uffe Thor. Kom igen. Ja. Nu kör vi. Nu kommer det. Det är nu det händer. Kom igen. Nu kommer det. Nu det händer. Nu händer det. Finkel. Det är Ronaldo med det han sa. Finkel. Lucas back kommer nästa också. Okay. Lucas in the house. Fin kille. Mamma titta. Nu kör vi då. Om vi får en riktig mamma titta här nu. Nej, det blir ingen spanjor. Han ska vara... Man kan vara mamma titta i någon som är bra. Det blir ingen. Kom igen nu då. Kom igen nu. Kom igen. Bosk. Det är ingenting. Är det engelsman? Dele Alli. Han är fin. Det blir ett. Han är bra. Är det en flopp, eller? Flopp. Spänn hela kroppen. Tryck ut. Vad säger vi när ni får den? Walk-out. Är det Sergio? Han finns inte. Du får 8 miljarder FIFA-poäng. Du får inte Ronaldo. Walk-out. Bra för jag sa det. Nu kommer det. Nu Ronald kommer. Men det är själv fan. Det är nu du kommer, Ola. Alltså, du får ge upp. Alltså, det går ju inte. Alltså, Ulf Thor skulle tagit min plats. Han hade loft. Innan 5 försök. Ja. Ronaldo, loft. Men han packar Hazard till mig 91. Jag har ju faktiskt en gång sagt att jag ville att Ulf Thor skulle ge mig hjälp. Och det gjorde han. Ja, det gjorde han. Nu sitter vi och snackar om Ulf. Och nu var ändå då blir det bra. Ulf-effekten. Gör, så blir det så här. Jag får 90 godin och... kolla här. Och Oscar packar Hazard när vi snackar om det. Det är helt sjukt. Jag kommer inte få någon Ronaldo. Oscar kommer inte få någon Ronaldo. Bloft. Nej, du kommer inte. Sluta nu. Det blir inget. Vilket pack när vi snackar om Ulf. Är det Ulf-effekten? Nu kommer Uffe. Men vänta nu. Det är den här Ulf-effekten. Ja, Uffe-effekten. Ja. Uffe, kom igen nu. Ge oss någonting. Sköj. Kan det bli något kul? Norge. Blom. Vad är det med Ulf-effekten? Det är det folkaste jag sett. Norge. Godin och Neuer, buff! Och Hazard när vi snackar om Ulf. Finkel. Fixa en Instagram-fankonto till Uffe Thor. Det fixar ni. Nu kommer Uffe i farten igen. Men vad är det som händer? Nu. Direkt efter, buff. Eriksson. Wow. Alla kommer tro att det är fake. För det är så perfekt, men det är så här det slutar. Oj. Det är det sista packet och vi säger hej då för den här gången. Vi avslutar med den där grodan. Och där var det slut. Jag får tacka för att ni har glott för nu är den slut. Vi har det git, glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi som vanligt nästa vid. Baska! Boom!